McDonalds, Slussen, där vi är nu då, nära Södermalm. Det här har aldrig hänt någon annanstans än just i Stockholm. Jag går in och beställer en Big Mac Company med cola. Och killen i kassan säger på allvar: ursäkta, Big Macen tar en minut. Har du tid att vänta? Nej, jag hinner inte. Jag är väldigt glad att det är så många som skrattar, för jag har dragit den några gånger i liksom på andra kvällar och det är så 10% som skrattar. Vilket betyder att 90% sitter och tycker bara, det är en helt rimlig fråga. Det är helt rimligt, vad fan är början? Det har gått 9 sekunder. Rappa på. Nej, så jag har faktiskt flyttat från Stockholm. Jag tog beslutet, jag bara, man kan inte vara en sån här gnällmänniska. Då får man flytta eller så håller man käften. Det har alltid varit min inställning. Så jag har flyttat, jag bor inte i Stockholm längre. Jag har flyttat härifrån, jag bor numera i Sundbyberg. Och jag vet att några av er kanske tänker, det är samma sak. Det är inte samma sak. Jag ska ett exempel bara så här. Jag är ju en sån person som gillar när vi pratar med varandra och liksom så här, man pratar med grannar och sånt. När jag bodde här på Söder, Slussen, 6 år, inte en granne som sa hej, någonsin. Och det bästa möjligen om man sa hej, så fick man en sån här bajsnödigt Stockholms hej tillbaks. Ni vet den här... Man bara, tar du mycket energi att säga hej, eller? Nej, men så det är och det här är skillnaden då på Sundbyberg. Jag hann inte ens ställa in flyttlådorna först det plingade på dörren. Och först blev jag nervös, för jag är ändå svensk. Så jag kände så, vad är det här? Men som tur är så har vi ju nyckelhål, så titthål i Sverige. Jag tror att det är en svensk uppfinning. För att vi ska kunna liksom titta ut och bara... Nej, det där ska det blir inget av. Det blir... Men hur som helst, jag var nyinflyttad så jag tänkte jag måste ju föregå med gott exempel. Jag kan inte gnälla på Stockholm och sen vara en person som håller min dörr stängd, bokstavligt talat. Så jag öppnar dörren, står en kille där, han bara, hej bror! Läget! Jag bara, tja, Mårten. Han bara, hej Thomas heter jag, bor i våningen ovanför. Hej, de säger det är en kändis som har flyttat in här. Har du sett honom? De är så här sköna, de är syrianer, Thomas och Samira, älskar dem. De har faktiskt flytt till Sundbyberg från Södertälje. Så det är våra bästa grannar.